Veckotidningen Allers. Så här skriver Victoria Svensson till oss. Jag söker min biologiska mamma Jovelina Anna de Witt i Brasilien. Jag föddes där den 14 november 1970 och blev adopterad till Sverige den 27 november samma år. Barnhemmet låg i Porto Alegre och jag har alla adoptionspapper kvar men kan inte läsa dem riktigt. Jag hoppas att ni kan hjälpa mig. Victoria bor i Rinkaby en bit utanför Kristianstad och dit ska jag åka nu. Hej Victoria. Hej. Hey. Är det bra? Ja. Lite nervöst. Hej, och det här är Sofie. Sofie är ett av dina barn, sen så finns det två till. Sebastian. Som är 11 och Sandra som är 9. Och där är du och barnens pappa. Vad heter han? Leino. Leino. Vad är det du jobbar? Jag är på en Montessori-förskola på en småbarnsavdelning. Det är mycket barn omkring dig hela tiden, på jobbet och hemma. Jag har alltid trivts med att jobba med barn, alltid. Och de är så roliga och de är så spontana. Alltså, de är ju sig själva. Det är vi sämre på det vi vuxna, tycker du? Ja, vi döljer ju alltså oss själva många gånger. Hur aktiv har du varit? Jag tänker dina barn verkar väldigt aktiva i gymnastik och dans och allt möjligt. Jag har inte varit aktiv. Vad har du gjort? Jag har läst böcker. Vilken typ av böcker? Jag vet inte om det ska vara sådana psykologiska böcker. Eller sådana självbiografiska böcker. Där de skriver om sin barndom. Eller många böcker där, om det är barn som har farit illa eller... Ja, på något vis. Det gillar du. Har du läst Pojken så kallades det? Ja. Ja, jag förstod det när du sa. Jag söker min biologiska mamma, Juliana Anna de Witt. Jag har haft en saknad som jag inte riktigt kan säga var den kommer ifrån. Hur länge har du haft den? Den har jag nog haft alltid. Men framförallt nu sen jag fick egna barn så har det. Och sen, finns det kanske finns någon som är lik mig? Det finns inga bilder på din mamma eller något? Nej. Och dina adoptivföräldrar vet ingenting om henne? Att hon har tysk härkomst. Hennes föräldrar flydde från Tyskland under andra världskriget. Och att hon var 15 år när jag föddes. Det har min mamma berättat. Att... Är hon född i Brasilien, vet du det? Nej, det vet jag inte. Nej. Vad spännande. Är det spännande? Ja. Hur kommer det sig att du börjar söka henne nu? Därför att jag inte tidigare var mogen för att ta det steget. Jag har alltid varit mycket, mycket blygare och tystare. När vände det? Det började väl när jag fick barn. Då var jag tvungen att prata med människor. Sen har det väl blivit mer och mer. På kursen som jag har gått så har vi även en helg fått lära känna oss själv. Vilket stärkt mig ytterligare i tron på mig själv. Fantastiskt. Ja. Hur var det att lära känna sig själv? Vem är du? Jag vet vad jag är rädd för och hur jag ska försöka möta det jag är rädd för. Bland annat att prata. Ja, jag tycker du är fantastiskt bra på det. Är det du och din bror också som är adopterad från? Föddes ni på samma sjukhus eller något? Eftersom ni adopterades tillsammans. Kan vi, mamma berättade så här. Ja. Att den damen där kände min mamma. Min bror hade fötts och då skulle hon gå och hälsa på Svante, heter min bror. Skulle hon hälsa på Svante
Och då föds jag. Och eftersom mina föräldrar vill ha två barn så fick de adoptera oss båda två. Men den där blåa korgen, berätta om den. Ja, det var den vi kom i. Vi låg omlott här. Med plastkuddar, men de hade väl lagt kanske lakan över. Nej, det var så där. Det var så där. Stackars barn. Låg och så var det en sufflett på ena sidan. Och mamma berättat om, men som hon tog bort. För sen hade hon oss i den. Ja. Tills vi inte fick plats båda. Så hade hon bara en av oss där sen. Victoria, vad skulle du vilja säga till din mamma? Jag först skulle väl berätta att jag har det bra här i Sverige. Och sen undrar jag hur hon har det. Om hon har tänkt på mig. Och vet att jag har saknat dig. Nu kommer mina barn. Ja. Jag presenterar er. Det är Sebastian. Det är Sofie. Ska ni vinka och säga hej? Hej. Välkommen hit, Victoria. Tack. Känns det bra? Ja. Du, ska vi sammanfatta lite grann vad det är du vet om din mamma? Historia och bakgrund och ursprung. Vad vet du? Jag vet att hon heter Juvelina Anna de Witt. Och att hon var 15 år när hon fick mig. Och att hon har tysk härkomst. När jag var hos dig och i inslaget här så säger jag att det är först nu som du är mogen att söka. Varför är det först nu? Jag hade ju inte vågat sitta här innan. Och, tillräckligt nervöst. Ja, men varför vågar du sitta här nu? Jag vill veta vem jag är. Ja, jag söker efter någonting, fast jag inte riktigt vet vad det är än. Om du nu är så rädd för att möta och tala med människor, att du hade inte vågat sitta så här tidigare som du gör nu med mig. Vad var det som hände som kände att du nu vågade ta det steget? Först var det min bror som skulle varit med. Vi har inte samma biologiska mamma. Men sen så ville inte han. Men så tänkte jag att tar jag inte chansen nu så kommer jag ångra mig resten av mitt liv. Så därför så gjorde jag det. Tänkte få bära eller brista. Vi ska börja sökvägen. Och i kvällens reportage så ser vi Tilde de Paula. Hon ska leta efter Victorias mamma. Vi vet att hon heter Juvelina Anna de Witt. Och Tilde har åkt hela vägen till Porto Alegre i södra Brasilien för att börja sitt sökande. Cainho, é Tilde! Oi, Tilde, tudo bom? Tá no Brasil? Tô no Brasil, tô em Porto Alegre! Ah, que bom! Bem-vinda! É? Bem-vinda! Obrigada! Porto Alegre tá bem diferente do resto do Brasil, viu? Tá frio! Nu när jag sätter fot på brasiliansk mark så är det ju faktiskt inte bara Victorias födelseland som jag sätter min fot på. Jag kommer faktiskt hem också. Jag har precis pratat med min pappa som är brasse, han bor i Brasilien. Är och för sig 500 mil norrut. Han hade en del intressanta saker att berätta om Porto Alegre för mig. Bland annat så sa han att det är en av Brasiliens absolut modernaste städer. Det finns ungefär 1,5 miljon invånare och många av dem är tysk och italiensk ättlingar. Och så berättade han en sak som var särskilt spännande och det var att det finns ovanligt många barnhem här i Porto Alegre. Varför det är så? Det ska jag ta reda på. Men just nu så känner jag bara att jag har rest i 24 timmar. Jag måste ta en dusch innan vi drar igång sökandet efter Juvelina Anna de Witt. Porto Alegre ligger 160 mil söder om Rio de Janeiro. Nästan så långt ner man överhuvudtaget kan komma i Brasilien. Jag tänkte förstås börja med det allra mest självklara. Jag kollar i telefonkatalogen. Får se om jag hittar någon de Witt. Beleza. Vem cá, me diz uma coisa. Obrigada. Eu sei que é... talvez você não conhece, mas... se eu te mostrar essa foto... é lar de bebê aqui, em Porto Alegre. A foto é antiga, mas mesmo assim... algum lugar que você conhece? Eu acho. Eu nunca vi. Nunca viu? Nem pelo nome, deve existir ainda, mas não. Lar do bebê.
Leira. I och för sig en otrolig chansning att visa upp en bild på barnhemmet, men man vet ju aldrig vad man får fram. Um número chamado não existe. Por favor, verifique. Ai, como que não existe? Alô, meu nome é Tia Didi Paula. Eu estou procurando uma senhora e o nome dela é Jovelina Ana De Vici. 3345. Jovelina De Vici? É, Jovelina. Você conhece? Olha, eu vou fazer o seguinte. Ok. Då har vi fått fram en hel del De Vitt i Porto Alegre som inte känner till Jovelina. Men vi har också 4 stycken som vi inte har fått tag på än så länge. Så jag fortsätter förstås att ringa till dem. Men eftersom jag inte fått tag på dem nu så tänkte jag att det jag gör nu närmast det är att söka något slags register eller någon myndighet där jag kan få hjälp att söka vidare. Prefeitura? Vocês sabem onde é? Prefeitura ali, ó. É do outro lado ali. Estou aí. Jo, där står det. Prefeitura de Porto Alegre. Här har vi det. Eu preciso encontrar uma senhora. Eu tenho o nome dela. E ela... Ah, não sei se ela mora agora em Porto Alegre, mas morava em Porto Alegre. Onde que eu vou? Não, daí é nos cartórios. É no cartório? É nos cartórios. Vi har blivit vidare skickade till någonting som heter cartorio. Det är ungefär som ett civilregister. Och det var lite bökigt och stökigt där inne. De ville inte att vi skulle filma och de var lite sådär. Men i äkta brasiliansk anda så gick det bara över av sig självt. Mycket härligt. Där har vi det. Registro civil. Cartorio. Ja, här är alltså registret där man registrerar alla människor när de gifter sig och när de föds. Nomen dela är Jovelina. Jovelina. Är Ana De Vite. Olha, a coisa é que eu tô procurando ela porque a filha dela mora na Suécia e a filha foi adotada. Ela tá procurando a mãe dela agora. Sim, ela pode ter sido adotada em Porto Alegre e a mãe não ter nascido em Porto Alegre. Pode ser. Teria que ver pelo nome da filha. Tu teria que começar... Ah, é! É uma ideia boa. Não, mas eu só tenho o nome dela quando ela foi adotada. Não tem problema. Não? De fick inte fram någon direkt uppgift på Jovelina, så att det kan vara så att hon inte är född här i Porto Alegre. Så då föreslog damen här att vi skulle söka på Victoria, som vi ju faktiskt vet enligt våra uppgifter är född i Porto Alegre. Fast frågan är då om de verkligen har Victorias svenska namn i datorn. Porque ela tinha só umas semanas quando ela foi adotada. Quer dizer, eu não, nem acho que ela tinha um nome. Tinha um nome. Ela deve ter sido registrada direto com a adoção, quem sabe. Obrigada. Ja, då är det så att vi hittade ingen Jovelina Ana De Vite här på cartorio. Men det visade sig också, Magda som jobbade där inne berättade för mig, att det här var bara ett av 7 stycken olika cartorios. Vilket innebär att jag måste springa runt på ytterligare 6 stycken. Välkommen tillbaka till Saknad. Jag sitter här med Victoria som söker sin biologiska mamma Jovelina i Brasilien. Hur var det att se sina ursprungstrakter? Det var spännande. Kändes lite konstigt. Och hur så kändes konstigt? Ja, jag har aldrig sett det. Alltså. Har du aldrig sett bilder från Brasilien förut? Nej, inte på det viset. Alltså. Kort bara, men inte... Hur det ser ut nu. Nej, och nu har ju du en roll i det hela också. Mm. Det är ju en reporter där och söker efter din mamma. Så då kanske det blir på ett annat sätt. Mm. Din mamma, hon var bara 15 år när hon fick dig. Mm. Väldigt ung. Mm. Vet du någonting om din biologiska pappa? Nej. Ingenting? Nej. Och ingen har berättat något? Nej.
Och så var det din bror, din adoptivbror. Ni föds alltså, är det två dagars... Han är två dagar äldre. Två dagar äldre än vad du är. Men ni har inga band, släktband överhuvudtaget. Men ni blir adopterade båda två samtidigt. Ja. Vad har ni för relation? Vi som bröder eller syskon. Vanliga syskon. Mm. Kan du berätta lite om din uppväxt i Sverige? Ja, det har varit bra. Mm. Fast jag har alltid känt mig lite speciell, lite annorlunda kanske. Mm. Hur då? Eftersom... På vilket sätt? Alltså, i min ålder så är det inte så många som var adopterade. Åtminstone inte där vi kommer ifrån. Dina kompisar, så var de nyfiken? Fast de visste... Nej, okej. Okay. Det var aldrig så att vi berättade för kompisar eller för någon. Mm. Varför inte då, tror du? Nej, det blev inte så. Det blev inte så. Pratade någonting hemma om Brasilien? Ja. Mm. Mamma, hon har bott i Brasilien. Okej. Okay. Hur gammal var hon då? Jag tror hon var 15-16. Alltså, det var tonåren. Ja. Vi ska fortsätta. Vi ska se hur det går för Tilde. Hon får söka vidare på olika myndigheter. Jovelina De Vite, D-E-V-I-T-T-E. Não sabe onde ela nasceu, assim, a cidade? Não. Aqui conosco eu não encontrei nada, nem nascimento, casamento, nem óbito. É. Mas isso significa o quê? Que ela... Vocês não tem jeito de procurar, digamos, por exemplo, no, na cidade toda? Tem que ir de cartório a cartório? Isso, tem que ir em cada cartório. Tudo bem. Obrigada, viu? Tá. Tchau. Aí, Rafa, um segundo, tá? Vamos deixar a vida, né? Eu tô procurando uma senhora. É, Jovelina Ana De Vite. O que a senhora estava procurando? Ela. Procurando ela. Eu sei que ela... mora. Registro? É. Uma coisa dela. É. Registro do que seria? Registro civil, né? I samma reaktion varenda gång man kommer att det är liksom, jag har bara namnet att komma med och det är lite sådär, oj, är du allvarlig? Men det är jag. Okej, då har vi alltså 1, 2, 3, 4 cartorios kvar. Men gud, det ringer ju. Är det till det? Oj, sim! Eu liguei. Eu tô procurando uma senhora, Jovelina Ana De Vite. Não, Jovelina. Mas você conhece ela? Quer dizer, você tem algum parente, algum... Não tem família com o nome de Jovelina, não? Ah. Yep. Det här var en av alla De Vites som vi har ringt till. Och den här lämnade jag meddelande hos. Och nu ringde hon tillbaka och hon kände tyvärr inte till Jovelina. Men då är det i alla fall lite färre på listan. Jovelina Ana De Vite. D-E-V-I-T-T-E. Por favor, acha ela. Eu já corri em todos os cartórios. Esse daqui é o último. Ela nasceu em Porto Alegre. Eu acho, eu não sei. Só eu acho, não sei. Eu acho que ela mora em Porto Alegre, mas eu não sei. Obrigada. Ja, det där var det sista kartoriot i hela Porto Alegre och vi har ärligt talat inte kommit fram till ett enda dugg. Men jag har en idé. Den är helt knasig men ganska skön. Hon har en idé. Knasig, nu är man ju nyfiken. Den är säkert bra, hon brukar ha bra idéer till det. Du vet lite om Brasilien då via mormor och morfar och mamma och sådär. Vad har de berättat om Brasilien när de har berättat? Jag har berättat om karnevaler bland annat. Mm-hmm. Om du skulle till exempel se en fotbollsmatch mellan Sverige och Brasilien, vad skulle du heja på då? Brasilien. Brasilien? Mm. Hur kommer det sig?
Jag vet inte. Jag tycker att jag hör hemma lite där. Mm. Hur tror du att du hade varit om du hade växt upp och bott i Brasilien som person? Alltså miljön där man bor har jättestor betydelse. Det är inte bara arvsmassan som har betydelse hur man blir. Jag tänker miljön. På din blyghet som vi har pratat lite grann om och så. Mm. Du går ju ändå ut och dansar och sådär ganska mycket. Ja. Där störs inte du av din blyghet. Nej, för jag behöver inte prata. Nej, det är just det. Jag tänkte precis säga det. Det är så hög musik så du behöver inte prata. Mm. Du har aldrig funderat på att ta någon kurs i salsa och sådana där saker? Jo, det har jag gjort, men jag har inte tid riktigt. Nej, för du har rätt mycket. Var får du inte tid? Vad är det, hur ser din vardag ut? Jag jobbar heltid. Mm. Och sen ja, så är det barnens aktiviteter. Jag skjutsar dem fram och tillbaka och hjälper dem med läxorna. Mm. Vad är det för aktiviteter de har? Den äldsta, hon har gymnastik. Och väldigt duktig också i det, eller hur? Mycket duktig. Ja. Mm. Och han i mitten, han dansar, tävlingsbuggar. Mm. Han kom trea sist. Wow! Mm. Och den yngsta, hon har provat lite olika saker. Mm. Då är det fullt upp. Men som jag, den känslan jag fick när jag var hemma hos er, om jag förstod det rätt, är att ni hjälps åt väldigt mycket. Hur har ni fördelat rollerna i hemmet? Hur hjälps ni åt? Eftersom du ändå har ju... Jag är själv med de tre. Ja, visst. Mm. Så då ställer de upp och hjälper till jättemycket. Mm. Sebastian lagar mat. Och så Sofie, hon sköter tvätten. Mm. Och den lilla, hon har inte... Hon är bara lilla syster. Än ja, så länge. Hon, ja, visst. Hur ofta, vad har du för relation till deras pappa? Jo, en bra relation. Mm. Men hur ofta är de där? De är där när de vill vara där. Mm. Ja, i förra reportaget så sa Tilda att hon hade en skön idé på gång. Vi får se vad det är för något. Obrigada, viu? Vilket är det absolut mest effektiva sättet att nå så många brasilianare som möjligt på en och samma gång? Ja, enligt min lilla pappa så är det radion. Varenda brasse har minst en radio hemma. Så vad har jag då gjort? Jo, jag har tagit mig till Rádio Farroupilha, som är den absolut största radiostationen i hela Rio Grande do Sul, alltså hela delstaten. Och jag ska försöka få de här människorna som jobbar här inne att hjälpa mig. Está chegando aqui da Suécia a repórter Ana Tilde de Paula. É. Mas é tão brasileiro? É, né? Totalmente brasileiro. Eu sei. Mas é sueca. É, mas ela está aqui a serviço, ela busca reencontrar elos perdidos. Ela tenta localizar a mãe de uma mulher que mora na Suécia, é uma brasileira, uma gaúcha que mora na Suécia, que nasceu aqui em Porto Alegre, quando, Ana? Em 14 de novembro de 1970. Portanto, há 32 anos e meio atrás, né? É. A mãe da... Como é o nome dela, hein? A mãe é Jovelina Ana de Vitti. E a filha? A filha é Victoria Svensson. Victoria. É. Para nós seria, para nós brasileiros seria Victoria. É, Victoria. Victoria Svensson. Svensson. Bem, mas a Victoria tem um sonho, localizar a mãe. Repete o nome da mãe para mim. Jovelina Ana de Vitti. Jovelina Ana de Vitti. É gaúcha. É gaúcha. Né? É, mora aqui em Porto Alegre, seguramente. É. A Ana, inclusive, a Jovelina deve ter outros filhos e quem sabe a Victoria tem a oportunidade de encontrar irmãos aqui no Rio Grande do Sul. Seria tão ótimo. Alô, família De Vitti. De Vitti. Se alguém souber da história da Jovelina, nos ligue. 3218-5781 e 3218-5782. Vamos promover esse reencontro com muita emoção e com toda certeza. E vamos nos desejar boa sorte, tá? Ah, muito obrigada, viu? Por vai tudo. Vai dar tudo certo, tá? Vai dar tudo certo. Né? A casa do Bebê Pupileira fica na Fernando Gomes, 156, Mães de Vento. É, vamos ligar lá. Agora 24 minutos para as 9 da manhã. O Nilinho, não tem, dá uma rica. Rafael Cole está lá, linha. Alô, Rafael. Nilinho, samtidigt som de sänder till barnhemmet, som de naturligtvis hittade. Så.
É, esta mãe, ela tinha na época 15 anos de idade, imagina só, né? E graças a Deus que vocês a acolheram, né? Não, a repórter, esta repórter de uma TV local, qual é a cidade, hein, Ana? Não, mas é nacional a televisão. É nacional, uma TV nacional. Que horário pode ir lá, né? Depois daqui eu vou pra lá. Ela tá disponível pra senhora, nós podemos ligar daqui a pouco mais, a senhora... Eu lhe ligo daqui a pouquinho, enquanto isso a senhora tenta localizar a ficha da menina, né? E, enfim, é muito difícil. A senhora fica tranquila que eu estou no ar chamando a Jovelina aqui, a Ana de Witte. Eu estou pedindo que alguém que souber da Jovelina Ana de Witte nos informe, nos dê uma lua aqui na rádio, tá? Deu, né? Deu. Você foi demais, obrigada. Então esse é o endereço, né? Fernando Gomes, 156, Moinhos de Vento. Esse é, a casa onde essa criança... foi adotada, tá? Bom, nesse meio tempo, eu vou ficar aqui chamando, tá? Tá. Eu tô aqui até o meio-dia. Aham. Se tu quiser subir novamente aqui, eu deixar uma forma de contato, do meu celular. Eu tenho o contato. Severino, é o seguinte, leva ela até lá, pega o meu carro, leva ela lá, que fica mais fácil do que ela tá pegando o táxi pra ir pra cá. Ah, tá? Mas você assim, é bom demais. Vamos fazer assim, mas eu gosto dessas coisas, isso aqui me envolve muito. É. É uma coisa assim que, pra mim, faz bem. Pode ter certeza. Tá. Okej, det här är helt, helt fantastiskt. En av mina största upplevelser sedan jag kom till Brasilien. Sergio Sambiasi heter radioprataren som har efterlyst Jovelina åt mig på den mest lyssnade radiostationen i hela den här delstaten. Och han har inte bara gjort det, han har dessutom bett chauffören här, kom igen, Nami. Severino, köra mig till barnhemmet som han och hans medarbetare har hittat. Så vi drar till barnhemmet och kollar vad vi hittar där. Var med. Ja, det var en jättebra idé, eller hur? Ja, vad härligt det är med människor som bara helt plötsligt bara sluter upp och vill hjälpa till. Spännande. Mm. När började du fundera på att söka din mamma? Första gången jag var över 10 år. När jag skrev ett brev som jag alla skickade till drottning Silvia. Jaha, vad skrev du då? Det kommer jag inte ihåg. Jag skrev nu någonting om att... Eftersom hon också kom därifrån så trodde jag på något barnsligt sätt att hon kunde hjälpa mig hitta. Men annars var det sen jag fick barn själv som jag kände att jag ville veta. På vilket sätt? Jag vill veta hur hon har det. Mm. Och jag vill säga hur bra jag har det. Och så vill jag se hur hon ser ut. Ju. Mm. Det finns ju bitar på mig alltså, som jag undrar. För jag ser ju dagligen hos mina barn likhet med mig själv. Och då undrar jag om det finns någon som jag är lik. Mm. Vi pratade om böcker nu var hemma hos dig. Mm. Och du läser väldigt mycket, sa du. Och det är mycket om utsatta barn. Mm. Vad är det med den typen av... litteratur som fängslar dig? Vad är det i de böckerna? Nej, det är för att jag tycker mycket om barn. Och jag vill hjälpa även vanliga barn i en situationstecken har kanske någonting som de döljer eller varför de beter sig på ett visst sätt. Och ibland så hittar man ju svar om man har ögonen öppna och lyssnar och ser. Är du bra på att se om ett barn döljer någonting? Ja, jag tycker det. Vad betyder föräldrar för dig? De är jätteviktiga. Föräldrar är jätteviktiga för sina barn. Och hur ska man vara som en bra förälder? Man ska ha tid och man ska lyssna. Känner du att du har den tiden? Inte alltid. Men jag försöker. Jag fick ändå en känsla av att ni hade en fantastiskt bra... kompisrelation, ni fyra, du och dina barn. Ja. Känner du det också? Det var den bilden jag fick av den korta tid jag var hos er. Mm. Jag vet att jag betyder mycket för dem. Att de... Vad säger din omgivning om att du söker din biologiska mamma? Ja, det är lite delade känslor i det. Mm. Har det påverkat dig på något sätt?
Hur känns det för dig att det inte är stöd hela vägen? Detta är för mig, alltså detta gör jag för min skull. Mm. Och då betyder inte det något utan du har Nej. Bestämt dig för... Mm. Bra. Vad drömmer du om i framtiden nu? Hur ser du på framtiden? Jag tänker inte så mycket, alltså så... Jag lever mer i nyhet. Mm. Ta vara på dagen som... Mm. Visst, jag har med hopp och önskningar, men det är inte så här. De är dina, eller? Mm. De är hemliga, okej. Okay. Vi ska se hur det går för Tilde. Hon är ju nu alltså på väg till det barnhemmet där du föddes, Victoria. I Porto Alegre finns det en lång tradition av att utländska organisationer driver barnhem. Och än idag finns det faktiskt ovanligt många barnhem i stan jämfört med resten av Brasilien. Pode acontecer esse encontro. São 10 horas de 8 dessa manhã. É totalmente diferente, não se parece nada, né? Nós somos do jornal aqui de Porto Alegre, Diário de Luxo. Uh-huh. E nós viemos fazer uma reportagem sobre ti. Ah! Olha só! Vilken... Vilken total genomslagskraft det här har alltså. Efterlysningen på radio har bland annat genererat i att den största tidningen här i Porto Alegre har kommit för att göra ett reportage om vårt sökande efter Jovelina. Ah, prazer! Prazer! Roseli e Ana Tildi. É um prazer. Achei. Está aqui. Confere. Não, é ela? Ela mesma. Vem aqui para treinar. Ela a mesma. Com os papéis. Ai, meu Deus, eu fico toda emocionada. Realmente, está aqui. Quem guarda tem. Quem guarda tem. É. Olha só. Posso? Posso? Pode. Posso ver os dados da mãe brasileira? Vi får inte fram något nytt på barnhemmet. Papperna innehåller bara sån information som vi redan har. Com licença, Ana. Sim. Recebendo a ligação da rádio, nós temos novidade lá. Daqui nós vamos para lá, já encontramos a ficha do bebê, né? A rádio? Temos novidades lá daqui. O que é? Qual é a novidade? Não se sabe. Surpresa? Não. Não. Não faça isso. Agora? Agora. Estamos indo para a rádio Alpilha. Obrigada, viu, senhora? Imagina, obrigada. Felicidades, que você faça obrigada. Muita gente feliz. Obrigada. Ok, vi har precis fått ett besked. Det är radion som har ringt och bett oss komma tillbaka dit. Och han vägrar tala om vad det är för någonting. Det är en överraskning. Vamos, então. Vamos. Vi åker dit. Ja. Nu åker vi till radiostationen. Eu vou sentar aí, tá? Obrigada. Eu tô tão emocionada que eu não sei nem onde sentar. Eu sou fruktansvärt upphetsad och glad över utvecklingen här, så jag vet inte ens vart jag ska sätta mig i bilen. Vamos lá. Välkommen tillbaka till Saknad. Jag sitter här med Victoria Svensson som söker sin biologiska mamma Jovelina Anna De Witt. Och precis innan pausen så fick vi se Tilde rusa tillbaka till radiostationen där hon precis har gått ut med en efterlysning efter din mamma. Och vi vet ingenting. Det är oerhört spännande, eller hur? Vad om Tilde inte hittar henne? Vad känner du inför det? Det vet jag, att det är inte säkert att det lyckas.
Då har jag gjort ett försök. Om hon nu hittar henne och hon inte kan eller inte vill träffa henne, hur skulle det vara för dig? Då vet jag det också. Om hon vill, tror du att hon har tänkt mycket på dig? Har du funderat något på det? Om hon har tänkt mycket det på det? Hoppas jag att hon har. Vi ska se till det alltså på väg tillbaka till den här radiostationen där hon gick ut med en efterlysning för bara en liten stund sedan. Där väntar något, ett besked, vad som helst. Vi får se vad det är. Okej, nu är vi alltså på väg tillbaka till Hajo Fahobilia där radioprataren Sergio säger att han har en överraskning till oss. Och man ska faktiskt komma ihåg att radio är väldigt stort i Brasilien, så alla har en radio hemma. Så det kan vara så att någon som känner till Rovelina Ana de Vitti har hört våran efterlysning. Så det är bara att hålla tummarna och hoppas för allt vad vi är värda. Foi ótimo. Foi lá na casa. Achei o lar do bebê de pupileira, onde ela teve antes de ir para a Suécia e tudo. Foi ótimo. Foi ótimo. Foi, achou muito obrigada. Achou a documentação obrigada. Toda? Achei a documentação toda. Então só falta a dona... É a Jovelina, dona né? Jovelina. Então chama a Jovelina para nós. Jovelina, por favor. Se você está escutando, Jovelina, a sua filha está te procurando. Ela realmente quer se encontrar com você. Ela tem 3 filhos, netos de você. Jovelina, vem, Jovelina, por favor, vem pra cá. Vem, Jovelina. Vem. Vem dar esse abraço, Jovelina, nossa repórter. Não, não é, não. Não é, não é. É. Você é Jovelina? Ana de Vitti, você teve uma filha o 14 de novembro de 70? Sim. Que foi adotada pra Suécia, 27 Sim. de novembro? Sim. Não, não. Não é. É. Meu Deus. Dá a impressão que é a filha se encontrando com a mãe aqui. Meu Deus! É bom demais, coitada, que ela tá emocionada. Pra ela, hein? Ela tá bem. Ela tá bem. Ela tá procurando você. Ela tem 3 filhos. Ela tá bem. Ela teve uma vida boa. Que você fez o que você tinha que fazer. E ela não tá zangada, não tá sentindo não, nada bom. De mal. Ela só quer conhecer você. Que idade tem os filhos, hein? Que idade tem as crianças? 13. 11 e 9. Ai, que lindo. Duas meninas e um menino. E ela também tem irmãos, né, Jovelina? Tem 2 irmãos. Que idade tem os irmãos? Um 25, que seria a Mayra, a Simone, e o João Luiz, de 19. E tem um sobrinho também, porque a Jovelina já é avó também. Sou avó também. É. 3 aninhos. Victoria, det här är din brasilianska mamma, Jovelina Ana de Vitti. Och hon har berättat för mig att du har syskon här i Brasilien och hon är så fin och hon gråter för att hon är så otroligt känslomässigt berörd av det här. Och nu vet hon också att du mår bra och det var det som var det viktigaste. Ela tá bem. Agora 8 para as 12, eu olha, tanto um dia imagina eu só se o abraço fosse com a filha, a gente está comovido e emocionado aqui com a repórter fazendo esse papel, dá para imaginar se a filha estivesse junto aqui nesse momento. A mãe mora em Sapucaia, na Vila Valdélia. Ja, det var din mamma. Vad var hon som du tänkte? Såg du några likheter? Vad känner du när du ser henne? Hon berättade att du har syskon där, 2 syskon och en kusin där till dina barn. Känns det bra? Mm. Vi ska återvända till din mamma för hon vill berätta för dig hur hennes liv har varit. Vi ska få se det. Hon sitter med Tilde. Rovelinas familj kommer inte från Tyskland. De är brasilianare. Det kan vara så att hennes förfäder har invandrat från Italien för länge sedan och att det är därifrån efternamnet De Vitti kommer. Rovelinas man däremot, som hon är gift med idag, han är tysk ättling. Donna Rovelina,
A senhora pode me contar como que era a vida da senhora na época quando você ficou grávida com a Vitória? Eu nasci em Nova Brécia, uma cidadezinha do interior. Daí ali nós mais cabia nós cinco dentro ali. E aí tinha um irmão pequeno, a mãe muito doente, que ela tinha tireoide, aquela tireoide que saía assim para fora. Daí ela se operou, eu cuidei dos meus irmãos. Daí a mãe se obrigar, eles se obrigaram a me botar a trabalhar, então as pessoas pediam para mim cuidar de criança. Daí tinha o vizinho, no caso nosso, que ele tinha dois filhos e... Daí, mas eu, muito, a mãe nunca explicou nada assim sobre sexo, sobre nada. E era muito boboca. E ele deve ter usado alguma droga, alguma coisa, que daí, quando eu acordei de manhã, eu dormia junto com o cílio dele, que era um pequeno, né? Ele deve ter usado alguma coisa. Daí eu senti que eu tinha, alguém tinha uma... Eu tava toda bagunçada, toda dolorida, sabe? Daí, eu levantei chorando e fui, ia pra casa e ele me atacou. Ele disse, não, tu não vai para casa. Eu fiz isso e isso. Se tu não falar para alguém, eu vou pegar tuas irmãs também. Daí passou um mês, dois, já veio tudo à tona, que deu, que eu estava grávida. Eu não sabia o que estava acontecendo, nem eu sabia o que estava acontecendo comigo. Daí eu ganhei ela, né? O choro na minha... Todo dia que eu deitava na minha cama, eu tinha uma camisetinha que eu tinha feito para ela. Cada vez que eu deitava na cama, eu choro dela. Cada aniversário, para mim, era um pesadelo. Então, eu fazia assim. Para me consolar, eu ia na igreja e rezava por ela. Daí, passou 7 anos, eu conheci o meu marido. Tive a Mayra Simone. Mas daí ela cresceu. Tudo bom? Tudo bem. E você? Simone. Simone? Isso. Então, a irmã da Vitória. Isso. Ah, e você tem quantos anos? Tenho 25. Daria Simone, som alltså är din syster, lilla syster Victoria. Hon är 25 år gammal. Fala oi. Oi. João, lillebror, som är 19 år gammal. Fala oi para Vitória. Mayra Simonis son, Matteus, som alltså är kusin till dina barn, Victoria. O que é que você ha pensado quando você pensou já na Victoria? Vai ser difícil pra cá. Porque mais que tu queira esquecer, tu não esquece. É um pedaço de ti que saiu. Embora Deus me compensou, me deu outros dois filhos, para ele dizer assim, toma, ó, tu tem dois filhos, tu abraça esses filhos e esquece a outra. Mas eu não esqueci a outra. Mas isso aqui é na popular ainda. Quantas vezes eu garanto que eu passei por ela, que essas irmãzinhas cuidaram do berçário. Eu devo ter até abraçado ela, não sabendo que era ela. Porque eu ia pra lá, eu agarrava aquelas crianças, eu amassava elas. Mas não sabia qual é que era. Porque eles tiravam os papelzinhos, sabe? Eu procurava ver nas roupinhas se tinha algum nome, mano. Que lindinha que ela era, né? Você tem alguma coisa que você quer dizer pra ela agora? Ah, Vitória, eu tenho tanta vontade de te abraçar. Eu imaginei tanta coisa como tu era, não consegui. Agora eu tô vendo tu aqui, é muito linda. Minha vontade é muito grande. Imagina quanto. Mas um dia eu vou te abraçar. Vou compensar o que a gente não fizemos até hoje. Um beijo muito grande do teu coração. Até um dia nós nos encontramos. Ja. Vad tänker du?
Det är väldigt mycket du har fått veta nu. Hela din bakgrund, den biten som du inte kände till, har du nu, ligger nu klar framför dig. Hon har berättat väldigt fint. Hon har saknat dig otroligt mycket och bett i kyrkan för att få träffa dig igen. Hur känns det att möta all den kärlek från en kvinna som du faktiskt inte själv har mött? Victoria, din mamma är här. Hon har rest hela vägen hit för att få träffa dig. Och hon har saknat dig otroligt mycket, precis som du har sett. Och hon ska få komma in nu. Jag tror att hon längtar väldigt mycket efter att få ta dig i sina armar. Och det är ju säkert du också. Jag är jätteglad för din skull, Victoria. Väldigt glad för din skull. Välkommen in, Jovelina Anna de Witt. Hej, välkommen. Hej. Victoria hade en önskan om att få träffa sin mamma för att berätta för henne hur mycket hon har saknat henne. Idag har de återförenats. Tack för att ni tittade. Hej då. Saknad presenterades av veckotidningen Allers.